Jag ställer in min kamera så att det ser ganska bra ut. Så. Vänta, det måste vara släckt. Nej! Åh! Oh! Och grannen ute. Oh my god. Och nej, fast det här är inte bra inställt. Skitsam. Det här kan vara det bästa jag har köpt på Wish i mitt liv. Du, nej men, kolla det. Vad är det här för gubb? Day 2. Bara för att livet älskade mig så dog batteriet. Och jag är dum i huvudet och har slarvat bort ett kamerabatteri så att nu är det dagen efter. Nu är det några veckor sedan jul. Jag gjorde en julkalender i år och sen kände jag att jag behövde ta en paus från att spela in videos. För jag spelade in massor av videos från typ juni. Och jätteintensivt sen mot typ november, december, så jag kände att... Stopp och belägg, va? Men jag tänkte, nu har det ju blivit ett nytt år, 2019. Så jag tänkte att jag skulle prata idag om vad jag har för planer. Yes. Jag bara kastar mig in i det här, tänker jag. Nu i vår, om typ en vecka och några dagar, så ska jag fortsätta fixa mina tänder. Jag har gjort massa operationer, för jag ska få nya framtänder. Det här är bara konstgjort. Jag ska få nya framtänder. Så då ska jag få sån här härlig gratis fylla hos tandläkaren. Så de har redan opererat in två skruvar, så nu ska de förlänga dem. Så det blir en hel dag hos tandläkaren, sen ska jag få massa små tandläkarbesök, så. Vi har börjat öva inför Ligare Blond i Eksjö igen, så det får ni inte missa i april. Ni kan gå in på Teatertalvans hemsida. Biljettsläpp i februari, så det får ni inte missa. Jag själv spelar Kate i Delta Nu, så jag är med och dansar rätt mycket. Och är inhoppare för Elwoods. Och jag skjuter och skjuter och skjuter på att läsa manuset, men jag gör det då och då. Jag måste ändå säga att jag nästan har lärt mig hela första akten. Och det tycker jag är jättebra, om man tänker på allt annat jag ska lära mig. Men det blir jättespännande. Min kompis Ebba kommer hem från USA nu i februari, så det ska bli så kul! Jag har saknat dig så mycket, Ebson, torsken. Så henne ska vi träffa igen och ha lite kul. Jo, just det! Jag ska gå på Matilda the Musical i Malmö. Jag ska gå på premiären! Den 15 mars. Jag är så taggad. Det är ju min favoritmusikal, om ni inte har missat det. Jag har en del covers på min kanal. Med egna översättningar och tolkningar, så det får ni gärna kolla in. Så det är jag super, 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 super taggad på. Sen mot sommaren så har jag och min kompis Jonna bokat en... Eller vi håller på att boka. Vi ska till Japan och Korea i typ 16 dagar! Och Jonna är ju också au pair i USA, precis som Ebba. Men Jonna har valt att vara 1,5 år. Så vi kommer träffas i Korea och jag har tänkt att jag ska köpa en GoPro nu i vår. Antingen en begagnad eller en ny, vi får se. Och det kommer göra att jag förhoppningsvis kan vlogga lite enklare, för det är så himla jobbigt att vlogga när man ska ha med sin tung och stor kamera hela tiden. Och en GoPro är bara så här ner i fickan och så går man. Så jag ska vlogga lite ifrån den resan. Det blir så kul! Och sen till hösten, hörni. Jag vet inte om jag sa det i någon vlogg, men jag tänker söka in till Musikalakademin i Umeå. Men jag tror inte att jag ska göra det ändå. För jag känner att jag vill nog läsa typ arbetsterapeut först. Jag vill jobba med barn med autism på IBT. Intensiv beteendeterapi bland annat, eller någon, i alla fall med barn med funktionshinder, och hjälpa dem i deras vardag och göra deras liv enklare. För jag gillar att lösa problem och jag jobbar ju som elevassistent nu, men jag vill liksom ta det ett steg vidare, så att jag funderar på att läsa arbetsterapeut i Jönköping och bo hemma, och så får jag se hur jag gör med musikal och det sen. Men det är typ det som jag har tänkt med 2019. Jag vet inte, jag tycker 2019 känns som ett så himla bra år. Jag är supertaggad på det här året. Jag vet inte varför, allt känns bara så himla bra. Och just det, med den här kanalen. Jag kommer kanske inte kunna lägga upp en video i veckan, men jag ska försöka lägga upp så ofta jag kan. Kameran filmar fortfarande, det är bra. Jag ska lägga upp så ofta jag kan. Jag har tänkt att vila min röst nu ett tag. Eller ja, det lär ju bli en vecka, för vi gör övning nästa vecka.
Men vila min röst några dagar ifrån att sjunga. Och sen börja sjunga försiktigt och liksom sådär. Och jag vet att det typ inte kommer hjälpa. Men för jag känner... Jag misstänker att jag har sjungit sönder min röst lite. När jag har varit förkyld och så har jag sjungit i alla fall. Jättedumt. Men när jag har gjort det så skulle jag vilja satsa lite mer på att göra covers på min kanal. Och då framförallt typ musikal, Disney, filmgenre. Lite Ed Sheeran kanske. Men det är typ planen med mitt liv det här året. Jag är så taggad! Och nackdelen med att plugga hemifrån är ju som sagt att jag lär ju få bo hemma i 3 år. Men jag sparar pengar. Men jag är typ inne på Hemnet flera gånger i veckan och kollar på lägenheter och funderar på hur jag skulle vilja bo. Ja, nu ska jag inte babbla mer. Men nu har ni en uppdatering om vad som händer i mitt liv. Och om ni vill följa vad som händer... Just, det glömde jag säga. Jag kommer ju såklart att vlogga från Legally Blonde också. Så att ni inte missar det. Så för att inte missa vad som händer det här året så måste ni ju trycka på prenumerera. Den lilla klockan som ni får notiser om när det kommer upp en ny video. Trycka på tummen upp. Och kommentera något fint. Kanske vad ni... Kommentera vad ni skulle vilja ha för covers. Typ Disney musikal. Vad ni skulle vilja höra. Så vet jag det, så jag har lite förslag. Så syns vi snart. Ha det bäst!